Hallå! Tjena! Och välkomna. Du, vad det ekar, märker du? Ja, det är inte alls bra. Välkomna till kanalen och serien Husdrömmar som... Ja, nu är det ju inte kanske så mycket husdröm här där vi står. Men för ett nytt par, familj, blir det här en ny husdröm som har varit vår dröm. Och vårt boende i, vad är det, 17 år va? Ja, det är det. Är det så? Ja, det måste det vara. Ja. 17 år är det som vi har bott i det här huset som vi nu lämnar. Och just nu som jag höjer kameran så ser ni att det börjar bli tomt. Vi har plockat här i flera dagar. Ja, det är väl lite grann så. Vi har en dag kvar med att städa. Ja, räknar vi med. Och köra lite till tippen och så. Ja, precis. Återvinningen. Ja, det är det vi ska göra. Men en dag kvar har vi att städa. För övervåningen är nästan helt klar. Det är nedervåningen som ska göras. Ja. Och det har vi hållit på med hela dagen. Det är därför vi ser ut som vi gör. Helt slut är vi. Och var här tidigt i morse och nu sena kvällen är det nu. Ja. Men vad kommer den här filmen att handla om? Ja, inte städning i alla fall. Nej, det hoppas vi inte. Nej. I den här filmen så fortsätter vi vår resa när vi faktiskt har börjat flytta in lite grann. Och det blir solceller. Ja, det är det. Visa lite grann på hur det funkar. Eller ja, det funkar, det vet inte jag. Vi får det installerat. Men visa lite grann på hur det ser ut i alla fall när det väl kommer färdigt. Och sen övrigt vad som händer. Vi har ingen aning. Nej, vi får väl se. Ja. Och den som sitter kvar, den får definitivt se. Så välkomna till detta avsnitt i Husdrömmar. Och har ni missat någonting, gå tillbaka till spellistan Husdrömmar. Då får man se allt från första början. Så, men ska vi fortsätta köra? För det är dags att köra till det nya huset nu och tömma bilen som är fyllproppad med grejer. Bilarna. Ja. Under tiden som vi gör det så tittar ni på vignett och sitt kvar så händer det någonting mera. Vem vet vad? Vi är vid huset i Karlskrona och ja, nu har ni sett hur det ser ut i Torsås och det är ganska tomt där är det. Men det är en liten bit kvar att fixa. Det blåser lite grann här i Karlskrona idag och vi är en vecka efter midsommar och då har vi fått lite besök Så att jag vänder kameran så ska ni få se. Vi börjar med här så jag hoppas ni hör mig nu när det blåser så mycket. Vi har fått lite paket. Här är några lådor. Och av att döma så på dekalerna så är det batteri. Och grabbarna som är här och jobbar, de har hållit på här ett litet tag har de gjort. De var här igår, började de. Men då hade jag inte möjlighet att filma. Men det var inte så mycket som hände igår mer än förberedelse. Och här har vi fått en pall med. Här står husbilen för övrigt. Här har vi fått en pall. Nu blåser det till ordentligt. Och här är det, om man räknar de här så är det 20 stycken solpaneler. Och lyfter jag nu så ser vi att vi har grabbar som är uppe på taket och monterar fästen som ska sitta på den regeln som är under takpannorna. Och sen så är det ett speciellt fäste som sitter där vid. Vi kan ta oss ner igen och få se om vi... Det är ett fäste som kläms åt regeln, skruvas fast och sen sätts takpannan över. Jag tror de har monterat upp alla så det ligger nog inga kvar här. Nej, de är helt slut. Det kom precis i rätt. Och vad har de då gjort? Jo, de har ju satt dit de här metallbitarna. Vi kan ju se. Man kan ju se en liten föraning av de här lilla krokarna som är där vid. Och sen är det de här railsen som sitter uppe på. Och nu håller de på att sätta dit de här mikroväxlarna. Och kablagen emellan. Och det här gör ju det att all strömmen som alstras omvandlas här uppe. Vad det blåser. Det friskar i ordentligt idag.
Det omvandlas här uppe direkt och sen skickades det ner i batterierna. Gör det. Så att de håller på att göra kabeldragning. Så här är 5 paneler där. Här är 5 stycken ska sitta där. Och tar vi oss på denna sidan lite på håll. Ni får ursäkta att det blåser lite grann. Jag kan inte göra så mycket åt vädret. Så finns det där. Och där ser ni då. Där sitter det en liten svart liten dosa på varje. Och det är de här mikroväxlarna. Och här ska det sitta 10 paneler på denna sidan. Så att det är en mikroväxlare på respektive. Och så kommer allting att gå på taket, under alla pannorna, alla sladdar. Eller förlåt, kablar ska jag säga rätt. Ska gå då ner på andra sidan, ner i det fasadskåpet. Genom taket och ner i fasadskåpet och ner på insidan i tvättstugan. Lena? Ja. Jag har fått post. Jaha. Ja. Vad har du nu hittat på? Ja, det vet jag inte. Är Vad det jag har räkning, hittat. Nej, det har vi alldeles för många utav. Ja, så därför vill vi vi har inte fått ha post fler. ifrån en Anders Brunnström. Andreas. Ja, det var för liten text. Andreas. Det var för liten text. Ja. Ja. Du får Vem är öppna. det då? Följare. Följare. Ska jag öppna? Så vi gör en liten paus i allt solcellspanelssnack och alltihopa. Jaha. Vi skulle haft en... Brev. Du bara river upp det. Ja, det var tejpat där. Nej. Det står faktiskt till familjen Sjöstrand står det. Hej till er från en Ny följare. Ah. Andreas står det ser jag nu. Ser jag det. Ja, du ser det nu. Nu ser jag det. Ja, ska vi se här. Välpaketerat var det i alla fall. Överraskningen. Jaha. Då står det Nora. Nej, Nemo först. Ja, Nemo, Nora, Lena. Bilen lika med Peter. Fanns ej P. Fanns ej P. Jaha. Vad är nu detta? Ingen aning. Nej. Kul att få paket. Det är inte julafton, Lena. Är det inte det? Nej. Aha. Jag skulle tro att det är dig till husbilen. Fanns inget Nyckelring. P. Då blev det en bil där, ja. Och Nora. Aha. Och Nemo. Och Lena. Ja, jag fick den finaste med en bil. Men påminner mycket om din bil som står bakom här, din nya bil. Ja, den är ungefär lika stor. Samma storlek på denna bilen som Lenas nya bil. Tusen tack! Tackar. Det kan vi sätta på alla nycklar och allt vi har. Ja. Vad trevligt. Absolut. Ja. Vi tackar och bockar när man får fina presenter ifrån följare. Vad är det vi har på tapeten nu? Bära kartonger eller? Ännu mer kartonger? Ja, men nu börjar det minska i alla fall. Ja. Men du och Nemo ska ha upp lite på vinden imorgon, va? Vi ska ju det. Ja. Vi ska plocka lite. Vi kör till återvinningen en runda också. Ja. Så att, ja. Och jag tar bilen till Mönsterås jobba. och sen så är jag där resten av veckan, arbetsveckan. Vad fin den här var tycker jag. Ja. Tyckte bokstäverna var fina också. Det blåser det iväg. Svänger du saker? Nej men det blåste iväg. Det blåser lite grann gör det. Jaså. Ja. Vi tackar som sagt var och får återgå till vårt flyttande och våra solceller och allt vad det är vi ska göra. Och målning och grejer. Ja. Har man inte flyttat, om man funderar på att göra det eller man funderar på att bygga hus eller downsize, så kan man skriva en kommentar och så kommer jag kunna berätta exakt hur lätt det är. Är det hårt för dig idag? Idag är det hårt, ja. Ja. Det är jobbigt. Idag, ja. En annan har varit och jobbat 12 timmar. Ja, men vi kör på det. Så någon ska ju dra in pengar. Ja, just det. Ja. Det är så vi gör det. Så jobbar vi på det här stället. Nej, vi fortsätter kämpa vidare. Ja. Sitt kvar så blir det snart mera.
Och vad då har hänt sen vi filmade senast? Ja, vi har ju tömt, som ni såg bevis på, vi har ju tömt vårt gamla hus på möbler och vi har rensat något så kopiöst mycket. Rensat, återvunnit, kört på återbruk och vi har även sålt en del grejer. Alltså det är svårt att sälja idag. Folk vill ha det nästan gratis och hemkört och allt på samma sätt. Och igångkört också, så att då är det bättre att skicka det på återbruk så någon annan kan använda det. Men vi är nu inne i huset och här ser det ut som 7 värsta år. Vi har ändå hållit på i nästan 2 veckor, 14 timmars pass. Ni som har flyttat, ni vet precis vad jag pratar om. Men här har vi, ja, nu har vi fått upp lite flaskor på bordet som är från de kartongerna till barskåpet. Men vi har, alltså det är ju flyttkartonger precis överallt. Vi har väntat möbler har vi fått också nu. Flyttkartonger har vi här. Jag håller på att fixa i ordning mitt kontor. Fixa med det. Och ja, det är ju kartonger precis överallt. Fullständigt precis överallt är det. Soffan har fått upp, köksbordet har fått upp, köket är ju uppställt. Här ska det sorteras papper och porslin och det är bara inkastat och så att, ja, och vi har rensat jättemycket. Lite vitrinskåp har vi fått upp också. Ja, så lite husesyn, så här är det. Men långt ifrån färdigt. Vi väntar nu på att vi ska få hem lite nätverksutrustning. Vi har köpt lite en ny router. En ganska fräck router som dels då går på nätverket på fibern, men också har en redundans i sig med simkort. Så den har beställt från Finland, en Caddy. Kanske jag gör någon film om det, eller i alla fall visa den. Så vi väntar nu på att det ska få en pling i telefonen att den är på väg. Sen ska vi åka och hämta den. Och så har vi fått också pling på att vi ska hämta lite möbler också. Så att jag och Nemo ska ta min plåtis och köra och hämta det alldeles strax. Det är väl ungefär det som är. Och imorgon som sagt var, då kommer panelerna upp. Elektrikern kommer hit. Vi kommer få utbildning hur det här solcellsanläggningen fungerar. Men jag tänker så här. Sitt kvar så flyttar vi över till morgondagen så får vi se vad som händer då. För nu händer det inte så mycket mer idag. Ute i alla fall. Mer här inne, för här ska vi börja få i ordning. Ja, så sitt kvar. Här står en låda. Och så kanske det inte är riktigt tänkt, men det finns en anledning till det. Och anledningen sitter här under. Igår så skulle vi diska och städa och fortsätta plocka. Så upptäckte vi att låg en plastpåse här bakom som hade trillat ur återvinningen. Och den så sträckte jag mig in och tog. Och när jag tog upp den så var det blött. Här är. Och rejält blött var det. Riktigt blött var det. Det flöt. Så att jag trodde först att det var barnen som hade slängt ner något som var blött. Men det faktum var det att det rann här, eller droppade härifrån. Här droppade det. Och så rann det längs ner den här flexslangen. Ner mot det här gummit som sitter här. Som ska vara någon slags spärr. Så att inte det ska komma ner vatten under. Men om jag tittar på hur den här är monterad. Vi ska försöka ta oss in här. Och ni ser det är fortfarande vatten här är det som jag inte har tagit upp än. Eller som man kommer upp ifrån. Här ser man att den här är ju inte monterad på korrekt sätt. Varför vet jag inte. Ja, märkligt är det i alla fall. För den här skuren är ju denna. Och sen så sitter inte på denna sidan skruven ens fast. Här är ju ett glapp här emellan. Så att det här sitter ju inte ihop överhuvudtaget. Så ja, kalla det för slarv eller fusk eller vad man nu kan. Det får man. Den är felmonterad. Och med tanke på att man har skurit den här. Gör ju det att den tappar ju sin funktion fullständigt. För den här ska ju stoppa vatten som kommer härifrån. Och ska då landa i det här lilla skyddet helt enkelt. Detta resulterade sen att man går och tar bort socklen under. Jag får be dig lysa under, Lena.
det resulterade ju då att det rann ju här. Och sen rann det ner här och ner här. Och ner här, så här under där jag har mitt finger just nu. Här bakom. Ska se så att ni kan se också. Här bakom, här är det blött helt enkelt. Och detta här är ju då golvet. Och under golvet så sitter det då en plast. Så att det ska gå mjukare och gå på golvet. Så den är ju också blöt. Men det verkar som att det inte är blött här framme, kan jag inte känna. Svårt att säga, men här är det ju blött, är det ju. Så här torkade vi här bak. Som sagt vad. Jag kan se om det är blött här också. Nej, här är det torrt faktiskt. Så helt åt helvete är det inte riktigt, men det är ju inte bra. Så ska vi kunna konstatera. Som sagt var. Men så här ser det just nu i alla fall ut. Och sen upptäckte vi också att den här kontakten, den satt den på en skruv där och inte monterad. Och när jag tittade, vad är det här? Då fick jag alltihopa i handen. Så den är också lite slarvigt monterat. Så att, men här läcker det ifrån, rinner ner här genom den här icke korrekt monterade damasken eller vad vi ska kalla det för, och ut på golvet. Ja, så nu har vi fått stanna tvättmaskinen. Det gjorde vi igår direkt, för den är full med vatten och av skitig disk. Och vi kan inte heller använda hoarna här vid. Så att så ser det ut. Vi kan stänga av den. Så ser det ut. Vad har vi gjort nu? Vi har ringt till Trivselhus. Det gjorde vi direkt igår. Eller skickat sms. Och de var jävligt snabba på att svara. Det tog inte en minut. Så ringde säljaren upp och frågade vad har hänt. Och jag skickade en liten film, gjorde vi, till dem när det var som jäkligast. Ja, inte det första blöta, för det hann jag ju torka upp. Det var ju synd att jag inte filmade det när man såg hur blött det var. Men de ringde och ville ha en status och skaderapport. Och nu på förmiddagen så ringer projektledaren och vill ha en skaderapport. Så nu vid 11-12 ungefär så ska det komma en rörkrökare och fixa till. Så får vi se vad det blir. Ja. Helt enkelt. Känns ju inte så där jättebra på ett helt nytt hus. Och vi har inte ens bott här i 2 veckor. Nej, en vecka ungefär. En vecka har vi bott här inne, ja. Och det här är ju ingenting som har uppstått bara över en natt. Utan det här har ju då... Det har ju stått och droppat ett tag. Har det gjort. Men det som är anmärkningsvärt är ju att den här gummimuffen som är där, som ska hindra att vattnet ska komma ner, den är ju inte rätt monterad, så det rinner ju rakt igenom om det skulle bli en läcka. Varför man har gjort så, det vet jag faktiskt inte, men det är inte rätt i alla fall. Så är det. Ja. På taket så jobbar man med solceller. Ja, det är så ljudet ni kan höra i bakgrunden. Men vi väntar med spänning vad som händer nu. Så får vi se. Sagt då, det känns lite surt. Ja, det är ju inte detta, men vi har tillräckligt att göra andra saker också. Ja. När det gäller att flytta och precis. Flyttstädning på gamla huset och alltihopa. Så att detta är väl inte det man vill... inte det man vill fokusera på. Vi kan ju inte använda köket nu i alla fall. Nej, vi kan inte... Nej, så inte med vatten. Nej, så att det är lite sötare. Ja. Men vi får säga, to be continued säger jag i den här frågan. Vad som händer. Vi har pratat med försäkringsbolaget också. Så de är informerade och de har sin bestämda åsikt vad de vill att garantin ska gälla. För någon vill ju självklart inte stå för det här om det blir ett följdfel i framtiden. För det är ju fortfarande bara ett garantijobb det här ju. Så att, men vi fortsätter och ska bli lite solceller idag. Ja. Får vi se hur det blir. Elektrikern är på väg i alla fall, det vet vi. Ja, batterier. Sitt kvar. Får du bra, Lena? Ja visst, absolut. Du ser trött ut. Ja. Du sa för en timme sedan att vi ska åka. Ja. Men jag hade lite att greja, ska bara. Ja, just det. Ja. Du går in nu och får med dig Nemo. Ja, men vi ska titta lite grann på, för idag håller solcellerna på att komma upp. Idag kommer alla panelerna upp. Och det är nice som fan.
Och inne i huset så jobbar en elektriker för att sätta det färdigt batterierna. Men det kan vi filma alldeles strax. Känns det bra, Lena? Ja, men nu vill man bara bli klar med andra huset. Ja, vi ska upp och göra det sista i det andra huset också. Ja. Så att, ja, här står de i alla fall. Fastspända så att de inte välter nu om det kan blåsa till. Men det är de 10 panelerna ska sitta på detta taket. Ja. Men ja, vi fixar lite grann i det andra huset. Och sen kommer vi tillbaka med lite mer batteri och lite mer solceller. Och mindre fadäser i avloppsläckage hoppas jag. Ja. Ja. Tillbaks till vattenproblemet. Här är problemet, Lena. Vi har en rörkröka nu. Det ser inte helt ut. Nej, det var inte helt. Den här har spruckit i plasten, har den här gjort. Sen om man tittar ner här så det fick vi förklara först. Den här lilla damasken, den stoppar inte helt, gör inte det. Okay. Så det finns en tejp innanför det, men den kunde inte vi lyfta på. Och den tejpen hade väl stoppat det mesta. Okej. Så att men det var trots allt det så var det ett litet hål i den tejpen också, så det var lite slabb där vid. Så, men den här är mest för att hålla det snyggt, så nu har han bytt den här. Han har tejpat om här nu och satt dit den här är ju fortfarande på grund av att det är lite en annan rör där, så det går inte att få ner det. Så att, och det är en här nere också, så att vi ska hålla det öppet nu här. Han tror inte att det har kommit ner speciellt mycket vatten eftersom tejpen hade tagit merparten, utan det var ju blött här inne. Så nu ska han limma om denna kanten här vid, som är det här alltså, fuktskyddet. Så är det. Då hoppas vi på det. Ja, vi håller tummarna. Och den kontakten har satt dit också nu, så nu är den hel där också. Barnsjukdomar kallas det för. Ja, det är bra. Ja, så är det. Lite mässlingen fick vårt avlopp. Men nu kör vi vidare. Då är elektrikern färdig. Och nu ska vi se om jag har fått utbildning rätt och har fattat det han säger. Men det här är i alla fall kontrollskåpet med alla säkringar. Är säkringar för solceller, är säkringar för batteri och gateway som sitter här inne, sitter det en gateway. Och så sitter det relä här vid för batteri och för solceller. Är detta så att, och här är huvudströmbrytare och hela kittet då. Och en liten extra brytare. Och dekaler och alltihopa så att man verkligen vet vad det är. Och batterierna är 3 stycken. En face-batteri. Och de ser ut så här. Alla 3. Så. Och då har vi gjort infällda såna här genomförningar i väggen så de tittar ut här. Och lite snyggt, prydligt. Normalt sett så sitter ju kanske då kabelkanaler eller någonting sånt här vid. Men det har vi fällt in i den förstärkta väggen. Så här ser det ut och så här blev det. Och om jag nu har fått det här förklarat rätt för mig. Så från taket på solcellerna så kommer det ner likström. DC ska det vara. Alltså det görs ju om i de här mikroväxlarna på taket. Som jag tidigare visade. Kommer ner här nere och in i batterierna. Och sen så finns det, vi kan öppna så, jag lägger ifrån mig kameran, ska jag öppna en sån här huv så får ni se det se ut. Så hon har vi tagit bort huven här. Och här ser man då innanmätet, här är då själva batteriet med sina kylflänsar. Och sen sitter det även mikroväxlare här vid, för att när det kommer från taket och ner och in här och så ska användas antingen ut på nätet så måste det bli växelström, alltså AC. Och då sitter det mikroväxlare här också. Så här ser de ut de som sitter. Och det sitter då 1, 2, 3, 4 stycken sitter där i denna. Så att det här är, alla batterierna ser exakt likadana ut. Och en huvudströmbrytare här. Så att här är hela paketet. Så att när de lyser, nu ser vi att de lyser grönt här. De har olika färger de här. Lyser den bland annat blått så gör den ingenting. Grönt så laddar den och blinkar den också så gör den någonting. Så att det är olika färger på de här dioderna helt enkelt. Så här ser det ut helt enkelt. Helt tyst är det.
Jag var lite rädd för termisk rusning som man kan få i sådana här batteri. Men det fick jag se på Enphase egna hemsida. Då hade de haft ett exakt sånt här batteri. Så tog de ett järnspett och så körde de det rakt igenom här. Ja, det rök lite grann men det började inte brinna. Så de här är ju extremt säkra, de här batterierna. Ja, det är väl alla batterier misstänker jag. I alla fall kan man hoppas det. Så här ser det just nu ut med våra batterier och alltihopa. Och då kan man titta i en app. Ja, vi kan väl gå och sätta oss på kontoret och så ska jag visa hur det ser ut i appen, hur det här fungerar. Det är smidigt och nördigt framförallt är det. Men så här ser det ut i alla fall just nu. Då har vi öppnat den här appen som man ser att det är olika pilar. Alltså det rör sig, de här runda bollarna rör sig åt olika håll. Då kan man säga att solcellerna ger just nu 1,2 kilowatt. Vi skickar ut till nätet, vår elleverantör, 346 och hushållet tar 696 watt. Och batterierna laddas med 156 watt och då ser man att det är 99, de är nästan fulladdade våra batterier. Och det är så här man kan, om man nu nördar ner sig så kan man se allt detta. Och sen när solen har gått ner och är det ingen sol som tar och lyser på våra solceller, då vänder alltihopa här och då tar han för batterierna till hushållet och skickar ut också, gör han. Så kan man se då massa statistik på om man nu vill nörda ner sig och hur mycket vi har effektiviserat och så vidare och så vidare. Den andra appen vi ska titta på det är Enphase egna app. De hämtar ju data från samma ställe. Men här kan man ju se också samma sak som man ser. Man kan se live status, hur det ser ut. Och då ser man att solcellerna ger, och det är samma siffror är det ju. Och pilarna går ju åt olika håll här i. De går ju till huset, de går till batterierna och de levererar ut till vår leverantör, elleverantör. Och så kan man titta även på solcellspanelerna. Och då ser man hur det ser ut. Det ser ut så här då. Här ser man hur mycket varje solcellspanel levererar just nu. Och vissa då är mer i solen och vissa är kanske mer i skuggan. Men de här lever ju sitt egna liv. Varje panel lever sitt eget liv. Och jämför man detta med traditionellt solcellspanelsystem som alla går ner i en växlare. Så det ser lite annorlunda ut då, för då behövs det en viss strömstyrka för att de olika panelerna som sitter ihop ska tändas och fungera. Här lever varje panel med sin egen mikroväxlare under sig. Så den ena är inte beroende av den andra. Så här är 20 stycken helt oberoende paneler av varandra som skickar ner till batterierna som ni såg precis här. Precis så. Så att de lever sitt egna lilla liv helt enkelt. Och man kan ju även se då systemet. Vi kan ta devices här. Det är massa inställningar och grejer. Men det här är ju då styrt via något som heter Heartbeat. Som är från 1,5 grader. Som optimerar utifrån vad elpriset just nu är. Och vad det kommer att bli och väder och vind och hur vi förbrukar. Så optimera detta. Han läser det och det tar ju några månader innan det lärt sig allting. Men här kan vi se då alla batterierna. Vilken status de har. 99, 100%, 100%. De är nästan fulla idag. Klockan är ju nu strax efter lunch. Och det har varit sol hela dagen. Man kan titta på gatewayen och man ser att allting är grönt och vilka uppdateringar. Microinverters som har 20 stycken mikroväxlare. Ser man att de är gröna och fina allihopa här. Ja, så där ser det helt enkelt ut, vårt system ju. Det här blir ju intressant att se hur det här kommer att utvecklas genom när vintern kommer och alltihopa. Men just nu är vi vansinnigt nöjda med de här mikroväxlarna och batterierna. Helt enkelt, vi ska inte klaga någonstans. Och vill man nörda ner sig i de här apparna så finns det hur mycket data som helst som man kan titta på. Och det uppdateras i realtid hela tiden. Ja, vi tycker det här är spännande. I alla fall jag tycker det. Då är vi tillbaka i det gamla huset. Väldigt tomt. Ja, det ekar. Känns jobbigt med ekandet. Ja.
Men nu har vi alltså, vi vänder runt här. Nu har vi städat i, jag vet inte hur många dagar, 4 dagar eller någonting, 5? Ja, jag vet inte. Något sånt. Ja. Så nu är ju rummen städade och luktar gott. Ja, förhoppningsvis. Hur känns det? Jo, nej, men det känns bara bra. Ja. Nu vill man bara ha det klart. Ja. För det är avsyn som det heter idag. De har begärt det, de nya ägarna, för att se huset, hur det ser ut. Och vad det innebär, det har jag ingen aning om. Och sen imorgon är det ju de sista papperna. Ja, imorgon så ska vi träffa mäklaren. Ja. Och skriva alla papperna. Ja. Ja. Blåser gör det som bängen ute. Ja, köket är ju också. Och vi har ju gjort en liten trevlig gest. De har fått en CD-skiva. Vad är det på den, Lena? Det är de sakerna vi har renoverat. Dokumentation på bilder, på renoveringar och allt som vi har gjort här. När vi har byggt altan och dränerat huset och byggt om rummen och källare. Ja, så finns det lite bilder. Så det finns en historik där. Ja. Och en liten välkomstbrev om blomma. Ja. Och lite instruktionsböcker och ritningar och grejer. Så vi tar väl oss ner. Vi väntar då om de här vilken minut som helst. Ja. Så de är på väg, är de, för sin avsyn. Så här mycket tror jag vi aldrig har visat av vårt gamla hus någon gång. Då har man bara sett oss ett stilla fokus i olika rum. Mest ditt kontor. Mitt kontor, ja. Här inne har vi filmat en del också. I denna soffan har vi filmat. Ja. Detta rummet är det som vi har använt minst av alltihopa. Vi la hur mycket pengar som helst på detta med dekorstenen och med golvvärme och med klinkers och allting. Och sen har vi i stort sett, jag kan räkna, de är lätträknade gångerna vi har varit här inne och använt detta rummet. Ja, det är i så fall när vi har haft många sovande gäster här. För då har vi använt det också som det är en bäddsoffa ju. Ja, den är såld så att den har familjen köpt. Den soffan. Så att den passar alldeles utmärkt. Och Nemos lilla man cave. Det är inte så mycket man cave längre. Nej. Här var ju de stora barnen när de bodde hemma, så hade de rummen här nere. Och här är Noras. Där när hon hängde, fast hon var inte här så mycket. Men hon hade sin dator här nere och det var också ett gästrum med bäddsoffa och grejer. Och litet förråd. Där byggde vi för många herrans år sedan en bra lösning med reglar. Som passar till de här banankartongerna. Just det, men inga andra, inte flyttkartonger. Nej, banankartonger var den här skräddarsydd. Flyttkartonger får vara där uppe då. Den var skräddarsydd för banankartonger och hur man kunde få in. Så är det. Och vägen upp till garaget. Ja, hittar lite spindelnät. Ja, det kommer alltid. Det är ett hopplöst. Och lite tvättstuga. Så att, det var här inne vi fick bara... Vattenläcka när vi var på väg till Elmia. Ja, vi var på väg till Elmia. Ja, men det syns inte nu. Nej, det är reparerat av försäkringsbolaget och vi har målat. Ja. Så att, men det var ju stammen som hade gått i läck. Avloppsstammen från köket. Här är gamla pannrummet. Och här är mitt kontor. Här har det skapats en hel del, va? Ja, här har det skrivits många manus. Och gjorts många filmer. Många filmer. Extremt många filmer. De kan inte ens räkna. Det är hundratals. Ja. Är det. Yes. Så. Då kan vi vänta. De kommer väl här om bara några minuter. Och som sagt var, vi kan väl gå upp igen. Kommer du att sakna huset, Lena? Nej, det känns inte så. Vi är liksom lite färdiga med Torsås och allting. Hus och alltihopa. Vi har gjort så mycket på det här huset. Så men att, nu ska vi på andra saker. Nya äventyr, nytt, vad ska man säga, nytt kapitel tror jag Nora sa. Vi skriver ett nytt kapitel i våra liv. Det är helt rätt, det var klokt sagt. Och Nemo har kommit in på skola, så han börjar i skolan och i augusti i Karlskrona. Och Nora har slutat skolan till studenten.
Så det händer mycket. Ja. Så att, men nu blir det ju kanske lite film också om när vi börjar greja med huset där nere. Vi har en tomt vi ska göra och vi har målning. Hjälp. Men det ska bli kul. Jag ska faktiskt göra så här, Lena. Jag ska ta hela familjen, ska vi sätta oss och titta på alla våra filmer i spellistan Husdrömmar. När det började. Och så ska vi bara liksom tänka på, har vi verkligen gjort allt det här? Ja, har det varit något? Det vill vi inte, man blir trött då. Man blir trött. Ja. Men är det inte ett bra läge att stanna denna filmen? Absolut, det gör vi. För att nu imorgon så kommer vi att träffa mäklaren. Och då kommer vi att lämna över nycklarna och hela huset i deras ägor helt enkelt. De nya ägarna, hoppas de kommer att trivas minst lika bra som vi har gjort. För vi har trivs jättebra i det här huset. Det är ju ett hus på 250 kvadrat, så det är ett stort hus. Med 5 sovrum är det och ett stor gillestuga också, stort vardagsrum och kök och grejer. Och det finns alltid, när man äger hus så finns det alltid saker man kan göra, förbättringar och grejer. Och hade inte vi flyttat och fått de tankarna, då kanske vi hade gjort dem istället. Ja, det vet så jag är inte. Det. Ja. Men häng kvar på kanalen och titta på när vi visar lite grann utav vårt nya hus helt enkelt. Och sen så blir det lite husbilsresa när vi är väl färdiga med det. När vi ska hinna med det. Det ska vi försöka hinna med också. Så det blir mycket. Men vi säger som vi brukar säga på den här kanalen när vi avslutar. Kör försiktigt där ute, ta hand om varandra och ha det absolut bäst. Så ses vi i nästa film. Hej då!